Hela glada tågentusiaster. Nu står jag här utanför Solnahallen och ska gå på julmarknad. Julmarknad. Vadå julmarknad? Ja, julmarknad med HJ såklart. Det handlar om tåg, så häng med. Nu är vi inne i Solnahallen. Här handlar det om jul. Det vill säga om tåg. Wow, har ni sett? Här var det folk som gillar jul. På andra sidan, det var friidrottshallen, va? Och här är en översikt av själva stora sporthallen, där vi ser lite. Vi går ner och kollar lite, va? Nu ser vi alltså Östra Södermanlands järnväg. Den har vi åkt med några gånger. Här finns det böcker om man gillar tåg. Det är kul med tåg i alla åldrar. Ni ser många som inte ser tåg. Normalt sett så spelar de handboll här, basket och innebandy. Men nu är det tåg som gäller. Nu ser det ut här området. Nu måste vi gå och titta. Min första julmarknad någonsin med HJ då. Gillar ni det får ni gärna tumma upp och prenumerera. Då blir jag julspårig. Adjö.